Jag har skrivit poesi sedan 63. Eller publicerat poesi sedan 63. Och jag märkte att mina dikter blev mer och mer, gick mer och mer in och liksom började bli som en små blixtar som slöt sig mer och mer, så var det stopp där. Och du... att jag fick fick avstå från så mycket annat till andra sidor hos mig själv. Det blir så att poesin och dramatik, om jag skriver poesi då är det ett sätt att leva, ett sätt att gå, äta, vara på. Det går annorlunda om du skriver poesi än om du skriver pjäser faktiskt. Du är annorlunda mot människor. Det är helt som två olika oljetankers, va? Jag har ingen som helst glädje av det som jag skrivit i poesin när jag nu skriver pjäser. Och det här att skriva dramatik, det är kanske inte sätt att börja om, men att ta vara på fler vägar inom mig. Man måste också avtala om mötesplatsen för det skedda redan innan det har skett. Och inte gå i vägen för sig själv och vänta. Så vore kärleken en karantän för den som lämnar sig själv. Jag har lämnat mig själv. Brutalt. Och har avtalat om mötesplatsen. Är den din, ska den också vara min. Man måste också avtala om mötesplatsen för det skedda. Man måste redan innan det har skett. Mötesplatsen för det skedda. Tala om mötesplatsen för det skedda. Redan innan det har skett. Redan innan det har skett.